välkommen till Gitarrzombien. Idag tänkte jag testa upp och visa lite hur en Fender Stratocaster Custom Shop 1969 reissue. Alltså. Och det är ju också för att få någon diskussion här kring, är det värt att satsa på en Custom Shop än en vanlig standard? Jag skulle säga att jag självklart är det värt att satsa på en Custom Shop. Därför att de är mer noggrant gjorda. Man har lagt ner mer tid på detaljer som liksom bidrar till känsla. Kanske också hållbarhet, men framförallt känsla och ljud. Sen finns det naturligtvis i standardserier och så vidare instrument som också är fantastiskt bra. Och kan till och med vara väl så bra. Men om man vill gardera sig och få lite speciellt instrument så är det ju Custom Shop som gäller. Det här är som sagt en 69 eller en reissue på en 69 med stora skallen. Det är under CDS-eran. Det är four bolt neck. Så det är övergången då mellan de gamla vanliga till CBS-gitarrerna som sen hade tre. Men fortfarande fyra 1969. Under här sitter den här truss rod-justeringen. Lite opraktiskt, men så var det på den tiden. Och mikrofonerna är lindade av Abigail Ibarra. Trevägs-switch. Men det mest intressanta med den här gitarren är att den har maple cap, det vill säga en lönngreppbräda påklistrad ovanpå den här lönnhalsen. Det innebär att man kan lägga i trussrodden här inne och limma på den här så man slipper en sån här skunk stripe. Det finns ju normalt sett bara på Rosewood-gitarrerna, för där måste man ändå klistra på den här ovanpå. Spännande gitarr. Väldigt skön att spela på och den låter så här.